sätta vi dem. Vi har ju en. Är det så smart att ta den då? Mm. Och så sätta dem på rätt ställe. Fattar du? Det är massa gånger. Okej. Sapling! Jag har hittat en sapling som ser ut som en öde. Åh! Oh, jag vet vad facklorna är! Var? Det är utmarkerat på... Jag får titta. Korsen är såna. Jag kan nog fatta det. För... Kanske input... Ah, ja! Plug! Mm. Får jag tillbaka? Alltså, där är you are here! Så nu har vi gått över dit, så vi behöver komma dit. Ah, fast var det tredje? Ah, där. Titta, jag har ett glowstone block. Jag tar det tredje, David. Den som är längs här med kanten. Mm, kan du titta du dit då, så får jag karta. Jag hoppas det, och så tar du den i mitten mer. Okej. Okay. Vet, jag har utrustning. Vi måste ha ett kodord. Typ... Muffins, om vi ser någonting. Det här är lite en grej. Någonting konstigt. Så måste du skrika muffins, okej? Okay? Du måste uppföra berget först. Där, jag ser den! I got it! Du skojar! Nej, jag har... Redan? Men jag ser den. Frågan är om jag ska göra på det. Old way. Eller mitten. Vad är ditt? Nej! Nej! Jag gräver mig! Nej! Nej! Jag tänkte väl att det skulle vara ditt sätt. Jag fattar inte... Ah, jag kanske ska gå här. Alltså, jag har inte en susning om hur man ska göra det här. Vi tar säkert på någonting. Ja, okej. Okay. Nej, okej, okay, absolut inte klara. Jo, det där kan inte heller klara. Så jag måste... Måste ta mig upp dit på något. Alltså, det är ju så många gånger överallt. Jag tror man ska göra någonting med... Ah, jag ser facklan här! De är ju din fackla. De är ju sjukt lätt att hitta facklarna. Jag ser inte min. Ah, jag ser min. Alltså, jag kan inte ta mig upp någonstans. Jag... Det är ju någonting där borta. Som typ måste ha med det här att göra. Det verkar så i alla fall. Och så skulle jag komma över dit, så skulle jag kanske hoppa där. Men då är frågan, hur tar jag mig upp dit? Säg inte att jag måste gå över hela vägen. Jupp, det måste jag. Skoj. Så jag måste över hit. Wow, vart leder den här? Ja, du är också här. Ja. Du tar oss upp på den här vägen på något sätt. Ja, precis. Den här uppe. Och min är ute på den ön där. Jag vet vad din är, jag ska se. Och jag vet vägen dit också. Alltså, det är bara att följa den här vägen sen. Men frågan är hur man tar sig ut. Jag vet, det svåra är att ta sig dit. Men sen måste jag springa typ en mil åt andra hållet för att kunna hitta min. Zim. Fortsätt simma. Alltså, jag borde frysa ihjäl av det här vattnet. Eller tänk sig det, så här liksom varmt, liksom som en jacuzzi. Men här borta kan det nog inte vara, för här går alldeles för högt upp. Finns någonting här uppe, Montro? Montro. Nej, det här är...
här har vi någonting. Screw it. Nej, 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 David, jag har det. Jag har också. Var? Jag grät. Nej, men, alltså... Ja, I have found the way! Ja, så fick jag ett block. Okej. Får vi inte med? Kan vi gå på den här? Nej, jag trillar i, jag trillar i. Grrrr. Vi sönder. Yay! Det är typ här man skulle ha gått. Var? Alltså, här någonstans, för att man stegar upp till toppen där den liksom börjar. Jag vet, men hur tar man sig upp dit? Ja, precis! Hur tar man sig upp dit? Ja, du där. Jag är här. Jag är uppe ovanför dig. Jag fuskade mig upp bara en liten bit här, så... Oh, vad är det här? Hallå? Finns det någon knapp här? Nej. Hur tar jag mig härifrån? Jag vill ju dit! Wow. Crap. Jag har den! Ah, nej. Jag har den! Nu måste vi jobba på att hitta den jag skulle ta. Wow, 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 wow. Jag tror det är blocks där. Ah. Det var ju... Oturligt. Jag tror jag tar mig dit. Om du går på sån här sida så du kan leta efter lite såna här andra gömställen. Yes. Oh, nej, topp. Jag kan börja så. Åh nej, nu kommer den jobbiga biten när man måste hoppa. Och om jag failar nu så är jag liksom screwed for life. Va? Jaha, de sitter på... Han har satt lyktor på stolpar och så. Det ser ut som en typ jättefackla. Oh, jag har den! Ja, du är min! Har den, returning to the base. Drop the base. Drop the base. Okej. Men nu har vi... Ja, vi har tre, va? För den där i mitten räknas också. Och sen så... Så vi sätter... Okej, då, så vi måste sätta i ettan först. Och sen, nej men inte du dina workbenches igen. Det är för sent! Jag har en ugn! Kom igen, David. Ge mig din fackla i så fall. Okej, här. Okej, titta nu på det här amazing vattenfallet jag tänker skapa nu. Okej. Okay. 1, 2, 3! Kom igen, vattenfall, var är du? Där är du! Vad ska jag få in med ordning? Men vad i helvete? Där är jag.
Jaha, vi ska... Så vi ska... Ah, David, grejen var ju att vi skulle ha satt i ettan först. Med den vi hade så hade det här vattenfallet nog kommit. Då hade vi kunnat komma upp hit. Och då så hade vi kunnat hitta den andra. Så hade vi kunnat satt i... dum. Att vi inte tänkte på det. Ah. Mm, kommer du? Eller måste du liksom typ smälta järn i, eller? Nej. Jo. Nej. Men, kom igen då. Jag smälter lite järn. Vad ska... Jag har lyckats hitta iron ore. Var? Jag kan inte komma upp här. But... Ah, det är nog inte det här som är det slutgiltiga vattenfallet, eller hur? Det här tar mig bara ut på den här, just det. Så vi måste ända hit bort. Fast nej, det tar den bara upp där. Va? Jag fattar ingenting. Ska vi... Alltså det ska... Nej, jag fattar ingenting. Jo, det gör jag nog nu. Att jag inte såg det från början. Jag klättrar upp det. Alltså jag måste... vad störigt. Jag svär annars. Om det hade funnits en chant-tape och sånt så svär jag på att du hade liksom gått in och börjat en chant. Alltså. Vi måste upp där. Gå på den här. Bort till det vattenfallet där. Det, om vi går... Upp. Jag har en pickaxe. Du menar en sköld? Nej, en pickaxe. Ah, nej, du har en pickaxe. En iron pickaxe blir en pickaxe. Ah, fräckt. Så vi måste hit bort. Undrar vad en diamant blir. En diamantpickaxe. Trollololololol. Tror du det? Det är faktiskt mitt uttryck, trollololololol. Nej, det är mitt nu. Nej. Det var du som kom på det, men det var jag som gjorde det. Nej! Ja, jag kom på det. Vad ska du ha för rättighet? Det var jag som var med på bilden. Trollololololol. Minns du inte? Ja, just det. Och så var jag som skrev det. Ha! Utan mig skulle du inte varit någon trollololare. Men det är jag som är trollololololol. Fast jag är liksom din skapare. Det är krejt. Det är krejt då. Jag är liksom som Notch, fast vi skapar av dig någonting som inte drar in lika mycket pengar, men ja. Och nu ska vi in i vattenfallet! Ja! Men kom igen nu då! Vi måste se till om vi kan hitta något som är diamant! You wish. Men vad är det här blåa då förresten? Är inte det diamant? Nej, det är, jag kollade det. Det är netherrack. Är det netherrack? Du vet, jag har redan kollat den möjligheten. Fast det där måste väl vara glowstone då? Ja, det är glowstone. Jag hade en glowstone bit. Vill du se hur glowstone dust ser ut? Yes, please. Va? Va? Shit! Holy! What? vänta. Rymden här. Derpy bird plushie. Här, du kan få din kikki tillbaka. Vad stod det? Derpy birdie plushie eller något sånt. Alltså, man skulle kunna komma från längre än dit. Vi ska längre än dit. Vi ska upp. Vi måste klättra upp för det här. Iron. Va? Du skoj... Alltså... Det här är inte om att liksom... Iron. Jag tror jag har missuppfattat. Iron. Men hur i hela...
Hela friden ska det här gå till. Alltså jag tror jag hittat grejer. Var? Jag råkar förstöra en liten bit. Jag tror det är David. Nej, jag trillar ner. Jag trillar ner. Johan, du ska klättra ner för stegarna så är den här. Kan du trilla mig så? Annars kastar jag ett spjut i dig. Kan du kasta det? Ja, självklart. Titta nu, Johan. Så. Ingenting hände. Jag missar precis. Oh, nej, vad gör du? Nej, nej, jag skriver ner. Nej, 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 nej. Jo. Shit, nej. Det var som telade dig upp hit, va? Ha? Ha? Här. Ah. Det är hit vi ska. Och här ska vi då simma uppåt. Säg att det finns diamant här. Jag måste... Åh, din jävel, du... Annars jag inte kan andas! Vart ska vi? Uppåt! Nej, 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 nej! Det kan inte vara... Slutet! Jag hittar ut! Här, Johan! Oh no! Jag hittade Johan! Oh ja, ja, ja! Jag klarade det! Johan klarade det! Annars har du fått börja käka medpacks. Ja, här. In. Jag vet den här vägen, visste jag. The Epic Lever! Har du dragit i den? Nej, nu drar jag i. Ha. Vattenfall! Ah! Det är ett svenskt energibolag. Va? Ett svenskt energibolag. Hörde du vad jag sa? Det är ett svenskt bolag. Ja. Bara så alla vet. Ska du allmänna dem nu också? I kommunalägt. Ska du allmänna dem? Kommunalägt betyder att staten ägt. Så att, kan du ta dig upp någon gång? Du kliffar bort mig hela tiden. Du, jag har ett spjut! Du ska... Fader, men wow. I samma består. Så du säger, se. Det är väldigt, väldigt lärorikt att titta på YouTube-videos. Vad har vi lärt oss idag, barn? Vattenfall är kommunalägt. Titta vilken kul liten grej. Nästa vecka ska vi gå in på partier. Alltså, man kan egentligen inte ta sig upp här, Johan. Det var jag som grävde den där lilla biten, så nu har du egentligen fuskat. Jaha. Johan fuskar! Och nästa vecka ska vi lära oss alla de svenska partierna och deras ideologier och varför alla är så himla arga på Juholt. Nästa vecka. Här har vi en incoming transmission, David. Vi har Miljöpartiet. Nej, men. Vänta! Were they fighting? Were the only species to ever come this far from the galactic core? Is that? Wow, it is a working Battleby series Beardo bot. The model hasn't been made for nearly 400 years. So cool. Ja, vi har... Ska vi gå igenom hela skalan, eller? Wow. Hold on. What would it Transformers be like with a battle bee? Even by today's standards, those things could tear apart half a ground fleet on their own. Oh, this is... Det är bad news, säger han. Try to talk with it and ask if it knows of any operational communication gear nearby. Det är Transformers onda. Okay.